Bible gave the Kamalein ud til dem. Han beder dem komme med sig. De sætter sig i et lille værelse. Lene siger til dem. I har gjort, hvad I kunne, og drengen overlever. Men han har fået skader. Hvad? Ja, han har fået skader. Vad händer om han inte lyder? Om Anton gör något som du inte tycker att han ska göra, hur visar du det? Men jag är en bra mamma. Va? Vadå, allt jag gör jag för honom. Du vet ju precis vad jag har gått igenom. Jag vet det, Susanne. Jag ifrågasätter inte det. Men han är inte så lätt. Det är inte så konstigt heller efter allt, men han får ju inte ta mina saker för det. Ibland flyger han på mig. Vad ska jag göra? Han är ju stark för sin ålder. Mm. Nej, alltså. Men jag skulle ju inte slå. Absolut inte. Det skulle jag aldrig göra. Så om jag klatschar till eller klapsar för att han inte ska skada sig själv, det är ju ingenting. Jag menar, i sådana fall skulle jag kunna lika gärna anmäla honom. Hur tänker du nu? Alltså, han måste ju gå till skolan. Självklart. Men om han hittar på en massa saker och går och pratar och sådär, då går ju inte det. Har du skrivit detta? Har du skrivit detta? Alltså det är lite ett bra show av The Showling, men den texten du har skrivit i programmet, alltså det är det märkligaste jag har läst hittills. Alltså det passar inte till det hypervirkliga projektet ditt. Jag hoppas ingen läser det. Eller så har jag svart med babyblå. Babyblå. The after party. Husband, wife and girl. Wow. This is stunning. I'm at loss for words. Stunning. Your John is probably bigger than my entire apartment. Greetings from Venezuela. All right, now is probably a good moment to open up. That will create an atmosphere of trust. Miten sä voit kyllästyä ennen kuin mä olen edes aloittanut? Kyllä se on ihan mahdollista. Mutta mä tarkoitin, että vaihdan levyä, jos sä haluat, että sua kuunnellaan.